Dag 429. Idag kommer det mycket nyheter från öst. Ryska styrkor ökade här snabbt flygets användning och började förstöra viktiga ukrainska försvarspositioner med bomber. Men ukrainarna tog snabbt tag i detta och förbättrade sin luftvärnskrigsföring genom att förse Bachmutgruppen med stora men även portala luftvärnssystem. Något ryssarna snabbt noterade resulterade i ökade förluster av drönare och det lade den planerade bombningen på is. Förra gången berättade jag att i ett försök att undvika förödande förluster under stormningsoperationen av den mest befästa delen av Bachmut började ryssarna använda FAB-500-bomber. Jag berättade också att som svar på denna nya utveckling förstärkte ukrainarna denna region med luftförsvar och skapade mobila enheter som jagar ryskt flyg från balkongerna. De senaste rapporterna visar att dessa åtgärder givit resultat. En soldat från 93:e mekaniserade brigaden rapporterade att användningen av FAB-500 minskade avsevärt. Han sa att det mycket troligt beror på den ökade tätheten av Ukrains luftförsvar i regionen och överlag bättre uppmärksamhet över luftrummet. Soldaterna anspelade också på de senaste kraftfulla ukrainska attackerna på ryska positioner väster om barackerna och sa att sådana attacker börjat inträffa ganska ofta och orsaka liknande skador som ryska FAB-500-bomber, men nu drabbar ryssarna. Dessa precisionsanfall komplicerade framgångsrikt den ryska logistiken i den norra delen av Bachmut och tvingade dem att spendera mer tid på omgruppering. På grund av omgrupperingsprocessen lindrades trycket från denna linje och ryssarna har därför inte vunnit någon ny mark. Flera ryska källor föreslog i sin tur att ukrainarna skapade en liten buffertzon mellan bostadsområdet och barackerna. När det gäller den centrala delen intog Ukraina starka positioner öster om avdelningen för Ingenjörsakademin och Medicinska högskolan. Stridsbilder från denna region visade hur en Wagner-enhet försökte korsa Pavlova Novogrudzeva-gatan men blev omedelbart bekämpad. En bit öster om den här platsen visade en annan stridsfilm hur ukrainska drönaroperatörer samarbetade med en granatkastarenhet och förstörde en annan rysk attackenhet. De såg hur ryska trupper i ett litet antal samlades i byggnaden och genomförde därefter ett anfall. I den södra delen av regionen är situationen den mest utmanande för ukrainarna. Länge var området det mest stabila, men i samma ögonblick som saker och ting stabiliserades i norr försämrades det längs Koronskogogatan. Huvudmålet för ryska anfallsenheter i denna region var att etablera kontroll över universitetet och dela den ukrainska styrkan verksam i Bachmut i två delar. En soldat från 93:e mekaniserade brigaden rapporterade att ryssarna ägnade ett absurt stort antal soldater åt denna operation. Han sa att under de senaste dagarna utbyttes kontrollen över universitetet tre gånger. Kronologin var följande. Ryssarna förberedde anfallsenheter bestående av minst 20 soldater och skickade den ena anfallsenheten efter den andra tills ukrainarna blev överväldigade och drog sig tillbaka. Därefter reducerade ukrainarna ryska styrkan med artilleri och genomförde en motattack. Sedan upprepades denna cykel två gånger till. Drönarfilmerna visar att på grund av de intensiva striderna förvandlades universitetet till ett raserat skelett. Som ni ser är frontlinjen alltid väldigt instabil när det kommer till intensiva gatustrider. Och kontrollen över hela bostadskvarter kan gå fram och tillbaka flera gånger under dagen. Inför så stor osäkerhet började ukrainarna förstöra möjliga ryska nyckelpositioner. Nyligen publicerade ukrainska källor en video på en kontrollerad demolering av ett höghus i utkanten av staden. Vissa källor spekulerade i att dessa positioner var förlorade och ukrainarna försökte spränga Wagners i luften. Men byggnaden var tom och ukrainarna kontrollerar fortfarande dessa positioner, vilket bekräftas av dagens bilder filmade från ett fordon som använde Ivanivske vägen för att leverera förnödenheter till Bachmut. Anledningen till att ukrainarna förstörde byggnaden är följande. Den här byggnaden tillåter inte eldgivningskontroll över ryska positioner eftersom den är blockerad av andra byggnader. Därför har den inget värde för ukrainarna, förutom att den används för förvaring. Men om ryssarna tar kontroll över den skulle den här byggnaden tillåta dem att etablera flera ATG-positioner och därmed kunna förgöra absolut alla fordon som rör sig mellan Bachmut och Chassivjar. Därför sprängde ukrainarna den av taktiska skäl, medan de fortsatte att inneha andra byggnader för att kontrollera regionen. Ukrainska soldater gjorde också en intressant observation och rapporterade att antalet reguljära ryska styrkor har minskat avsevärt och 90% av soldaterna är nu från Wagnergruppen. För några dagar sedan sa chefen för Wagnerstyrkorna, Prigozjin, i en intervju att hans privatarmé förlorar fem gånger så många män som han hade förväntat sig. Idag sa han också att Wagnergruppen är på väg att bli utrotad, men underströk att han inte är alarmistisk, men att folk snart kommer se det själva. Det ser ut som att befälhavarna för de reguljära ryska styrkorna förstod att de inte skulle kunna avsluta striden snabbt och ta åt sig all ära, och lämnade därför åter till Wagners att ta alla förlusterna.
efter den ökända videon av en halshuggning av en ukrainsk soldat förstod Wagnerstyrkorna att det inte kommer bli krigsfångar. Därför, i ett led att förbättra moralen hos Wagnerstyrkorna, gav Prigozjin order om att inte det längre kommer ta några krigsfångar utan att det kommer döda alla ukrainska soldater. Han använde en inspelning vilket anspelade på att döda en skadad Wagnersoldat för att motivera sitt beslut. Men de ukrainska kämparna verkar vara oberörda av dessa nyheter, och även om vissa människor uttrycker oro över stabiliteten i den sista försvarslinjen är många soldater övertygade om att Wagnerstyrkorna kommer att förgöras innan Bachmut faller, och det är säkert på att det är omöjligt att det tar Bachmut före 9 maj. 9 maj är segerdagen i andra världskriget, och det ryska kommandot kommer göra allt för att få till en symbolisk seger genom att ta Bachmut före denna helgdag. Ukrainska kommandot förbereder också en egen överraskning. Under de senaste månaderna har ukrainska befälhavare gjort flera besök i Bachmut, och sedan början av april har många ukrainska soldater börjat anspela på en viss överraskning som förbereds för ryssarna i Bachmut. Det har spekulerats i att det ukrainska överkommandot förbereder någonting väsentligt. Varje soldat känner till det och förväntar sig det, även om ingen av uppenbara skäl fick några detaljer. Spekulationerna varierar och inkluderar följande scenarier. En massivt kontrollerad explosion och en reträtt. Experimentell användning av ett nytt vapen. Den efterlängtade motoffensiven i denna region. Eller så var det bara psykologisk krigföring. Huvudtanken är i alla fall att göra något som ryssarna inte förväntar sig, eftersom ett oväntat slag alltid tillfogar störst skada. Vi hörs i nästa rapport.